välkomna till en ny vecka. Vi är på väg till en majbrasa, för det är nämligen så att när vi spelar in det här så är det sista april, 30 april. Och vi är i vecka, det kan man säga. 28. Ja. 27 plus 4. Nej, ah. 27 plus 3. Men vecka 28. Så vi går här nu. Isak tycker jag är jättejobbig och jättepinsam för att jag filmar och det är väldigt mycket folk där framme. Och nu ser vi en brinnande brasa. Det här har jag gjort förresten. Själv, till Ellens vagn. Och Ellen har fått låna lillebrors framtida soufflé. Vi väntar på henne, den är rosa. Så det kommer bli lite rosa block. Men så det är. Och det är lite sent för Ellen, hon brukar egentligen sova. Så hon är trött. Där har vi brasan. Tada! Isak trodde det var någon som grillade när vi såg elden. Jag bara, nej. Jäklar vad folk det var. Barn, känns det? Jävla skrik. Panik. Vi ska gå ifrån nu. Vi ska gå till Coop och köpa lite godis. För att det var så jäkla kök i sockervatten. Vi struntade i det här. Men det var mysigt att se lite eld. Och folk. Det blev en mysig valborg. Eller hur, Ellen? Hello, folks. Nej, jag ska. Vi är hemma nu. Nu har vi varit på en tyst... Hello, folks. Nej, men jag tänkte i alla fall visa... Vi har ju faktiskt köpt lite nya... Eller vi har, jag ska visa våran vagn. Och det är många som har undrat vad vi kommer köra med för vagn. Och vi kommer att köra med våran... Vi har redan en Bugaboo Donkey Mono, heter det. Men nu har vi köpt liggdelssats till den här Mono. Så nu är det en duo, fast det är fortfarande en Mono. Här är vagnen. Och det man gör med den här vagnen, Bugaboo Donkey, som många kanske vet. Ja, där är vår nya skötväst också förresten. Det är en Skip Hop Duo Double Signature, tror jag den heter. Och det är en för tvilling- och syskonvagnar. Den är till för liksom det. Den har extra många fack och två av allt typ. Så den är skitbra. Det man gör det är att man tar bort den här korgen och så drar man ut vagnen. Och så sätter man den här delen på liggdelen. Och så ska den såklart ha en sufflett. Och suffletten sitter just nu på Ellens vagn. För att vi väntar på en rosa sufflett. Som ska sitta på Ellens vagn. Så kommer det se ut. Så de kommer liksom att sitta bredvid varandra här. Det är våran vagn. Är det någonting som har hänt den här veckan tycker du som är skillnad på mig? Alltså det var ingen kuggfråga. Jag tänker bara att vi försöker att föra Nej. Lite. Tycker du inte? Jag tycker min mage blev jättestor. Mm. Nej, ja, det har den. Ja, jag tycker den också. Vart kollar man någonstans? Jag kollar på knappen där. Nej, kolla rakt i kameran där. Ja, men vadå rakt i kameran? Men du ser den där pricken där. Den ska du kolla i. Ja. Bara. Det med magen har blivit större. Mm. Och det är en tillväxtperiod nu. Och lillebror lägger på sig mycket fett. Mamma också. Sluta. Ja, okej, det är sant, det gör jag. Men det är gott. Och jag också. Du också. Alla lägger på sig i den här familjen. Förutom Ellen. Hon har varit lite sjuk. Men hon börjar bli frisk nu. Så det är bra. Mm. Ja. Men det var våran vecka 28. Vi ska visa magen så vi kan klippa in den. Men jag har fel hand. Jag kan inte knäppa med den här. Ja, okay. Vi kan försöka. Mm. Här är magen i vecka 29. Nej. Det är vecka 28 plus 2. Nej, vecka 28, 27 plus 3. Ja. Så ser den ut. Taja. Jag tycker att den har växt jättemycket. Sjukt mycket på typ en vecka. Nästa vecka är det vecka 29. Vad ska vi göra då, tycker du? Vecka 29. Jo, jag... Jo, det är BP borta på söndag. BP? Ja. Är det? Du märker om på söndag. Nej, du ska vara hemma. I alla fall, vecka 29, då ska vi... Jag tänkte att jag ska tvätta alla lillebrors grejer. Sängkläder och kläder och överdrag och allt vad det nu är för någonting. Så det är klart. För vecka 30 så ska vi packa benen. Då kommer han! Nej, då kommer han inte. För då ska vi, om två veckor alltså, vecka 30, då ska vi packa BB-väskan. Så då måste vi liksom ha packat eller tvättat allt annat. Eller hur? Ja. Ja, det vet du. Det vet jag. Det vet han. Vi syns nästa vecka. Och då är det vecka 29. Ja, du behöver inte säga mer efter det. Bra. Vecka 29. Plus 2. Ja, fast vi vet inte vilken dag vi filmar. Nej.
Nej. Det är lite svårt att veta. Det kan vara 9 plus 2. Nej, det kan det inte vara. Omöjligt vara, eftersom det inte kommer finnas någon plus där. I alla fall, vi syns nästa vecka. Ha det bäst. Bye bye.